Fan vad bra att du mår lite bättre. Toppen. Nej, jag är på jobbet. Ja, jag är på sjuan. Jag letar efter bjällerförrådet. Varför var ett bjällerförråd på teatern? Ja, för att vi hade en massa bjäller i en barnföreställning. Och, ja, vad ska man säga? Det är en lång historia. Nej, men det var en lång historia. Det var 4,5 timmar utan paus. Vi fick råda föräldrarna att de skulle ta med sig pyjamas här till barnen. Men vänta Per, häng kvar bara. Ja, nu tycker jag att vi börjar, hörni. Förra veckan så pratade vi om hur våra beroenden gör sig påminda i vardagen och hur de påverkar inte bara oss själva utan också personer i vår omgivning. Ja, på ett negativt sätt. Jag tänkte att vi skulle haka i där vi slutar. Är det någon som är här för första gången? Ja. Vad heter du? Moa. Hej, Moa. Hej, Moa. Hej. Berätta, Moa. Vad är det som har fört dig hit? Ja, du är i trygga händer, ska du veta. Tack. Jo, nej, men jag... Nu är det lite mer en månad sedan jag spelade teater sist och... Ja, men i början så funkade det bra. Jag gjorde sånt som man inte hinner göra när man jobbar. Jag bakar, stickar, läser tidningen länge på morgonen. Sen i måndag så började det gå överstyr. Jag läste tidningen jättelänge. Och sen lite senare samma dag så läste jag den igen. Och sen istället för att läsa tisdagstidningen så läste jag måndagstidningen igen. Många gånger. Jag lade ner min själ i det. Så i fredag så kunde jag nästan utan till. Jag bad att få läsa upp den för min partner och ja, nästan allt satt. Jag tog några notes för att diktionen var lite slarvig på några ställen. Men motordelen, den var som ett rinnande vatten. I morse då bjöd jag in grannarna på en sorts informell premiär. Jag bjöd in några recensenter också. Ja, premiären gick bra. Det var lite tyst. Men alltså, det kan ju premiärpublik va? Mm. Ja. Men sen efteråt, det var ju då som jag förstod vad jag hade gjort. Så att jag bara släppte premiärbuketten som jag hade införskaffat till mig själv. Lämna premiärminglet, alltså mina barn då. Ja, och rusa hit. Så att jag får stopp på det här innan jag börjar affischera på kulturtalen inför nästa föreställning. Ja, fint att du delar med dig, Moa. Hur känns det nu? Nej, men det känns så dumt alltsammans, men ja, jag har sagt upp prenumerationen på tidningen nu i alla fall. Skönt för familjen. Det är skönt på flera sätt. Skönt så slipper jag läsa recensionen också från i morse. Ja, klokt. Tack Moa för att du ville dela med dig. Nu tycker jag vi går över till dig, Michaela. Vill du berätta hur din vecka har varit? Hej, jag heter Michaela. Hej Michaela. Hej, Michaela. Ja, vad ska man säga? Det var ju, känns som en evighet sen jag fick regissera senast. Och det har börjat bli svårt att hantera, framförallt för barnen. Jag har infört lite striktare regler hemma. Inga mobiler mellan 10 och 17. Under den tiden så är det bara jag som säger åt dem vad de ska göra. Och så har vi börjat prata lite mer om varför de gör som de gör och vad de vill med det. Det har ju för sig haft ganska positiva effekter på föräldraskapet också. Och så. Men jag har märkt att jag har börjat peta i hur de uttrycker sig och på vilket sätt. Ibland så ber de att prata andra dialekter. Ibland så tycker jag inte att de är tillräckligt trovärdiga som barn. Ibland så ber jag dem att de inte ska ta samma entré in i köket varje dag. Nu har vi bara en entré in i köket, men ändå är väl i alla fall plantera tanken. Liksom. Det kan ju vara spännande att se vad de gör av det. Ja, i alla fall. Det här ballade ur på torsdagsmiddagen. Jag var jäkligt trött och hade sovit dåligt.
Ja, i alla fall. Och så tycker jag att jag skäller ut dem och säger att de är helt värdelösa och inte ett sägande. Och att de inte sänder någonting till mig. Att de inte får mig att känna någonting. Att jag inte blir berörd. Till slut så ber jag dem att om de inte kan bjuda mer på sig själva, eller om de inte kan liksom offra lite mer av sig själva, då bör de inte komma hem igen överhuvudtaget. Och där insåg jag att jag kanske hade gått lite för långt. Igen. Jag förstår att det här måste kännas som ett bakslag. Men det är verkligen starkt av dig, Mikaela, att du vill komma hit och dela med dig. Vad tänker du att du ska göra? Förlåt, men kan du säga det där lite en gång till? Men inte lika intensivt, utan lite mer som att du säger det till mig för första gången. Regisserar du mig nu? Ja, det gjorde jag. Förlåt. Tack, Mikaela. Tack, vi ringer dig. Eller förlåt. Förlåt. Varsågod, minne. Lukas, välkommen tillbaka. Tack. Vill du berätta för oss hur din livssituation ser ut just nu? Ja, jag heter Lukas. Hej Lukas. Hej Lukas. Jag har ju alltid sjungit. Mm. Helst på scen då, men det har ju inte blivit så mycket av det på sistone. På grund av, ja, ni vet. Först så tyckte jag om tystnaden. Alltså jag har ju sjungit hela livet oavbrutet. Så jag har ju knappt vetat att tystnad finns. Nu blev jag mer och mer tystlåten. Jag kunde njuta av tillvarons enkla läten som jag nu hörde för första gången. Att det låter om vattenstrålen i duschen. Eller så, när jag var ute och gick så hörde jag hur det liksom susade i säven. Och klockor tickar. Hade jag ingen aning om. Ja, den där tystnaden, den gav mig en sorts inre frid. Tills jag vaknade för några nätter sedan av att en tenor sjöng till havs i mitt sovrum. Och det tog en ganska bra stund innan jag insåg att det var jag själv. Och sen dess har det bara eskalerat. Jag har börjat sjunga helt okontrollerat. Det har blivit som en jävla tics när jag bara måste vräka ut hela mitt omfång. Folk tittar ju snett på mig när jag handlar eller gymmar eller leker i parken. Och med mitt barn alltså. Inte ensam. Jag vill verkligen förtydliga det. Ja. Ja, häromdagen så ställde jag till mig en jävla scen med mejeriprodukterna. Vad är mjölken slut? Ni hade ju påfyllning igår. Jag skiter i och folk bunkrar mjölk. Ni får väl fylla på ännu mer. Jag betalar skatt. Jag såg inte för mjölken, då ber jag om ursäkt. Var hittar jag kos? Ni hör ju själva, det påverkar ju liksom alla runt omkring mig. Men jag har fortfarande slut på mjölk. Vi är verkligen jätteglad över att du kommer hit, Lukas, och delar med dig av det här. Tack! Det känns så skönt att bara få vara här och prata liksom. Och så har vi ett nytillskott i gruppen. Välkommen! Berätta vad du heter. Det här var inte bjällerförrådet. Förlåt att jag störde. Är du kvar? Jag får berätta sen. Men jag kan säga så här. Hoppas teatern öppnar snart igen. Skådisar blir ju helt sjuka av att inte ha någonting att göra.
Men du, jag kan inte prata mer nu. Jag måste hitta en ny karaktär till föräldramötet. Mm.